Ni bjöd på världens show, kom till Andra chansen. Hur känner man sig? Glad, besviken, chockad? Glad. Jätteglad. Ja. Vilken glad chans alltså. Ja. Vi kunde inte ha gjort mer. Alltså, första tv-framträdandet, vi fanns inte för 4 månader. Nej. 4 månader sedan. Och så gör vi det här och blir så stolta och nöjda av att bara vara i topp 5 först och sen Andra chansen. Det är helt alltså, otroligt. Tack nöjd till alla som röstade på oss. Ja, helt otroligt. Vilken respons. Hade aldrig trott. Men hur var det att göra det första framträdandet i Sveriges största musikprogram? Ja, det var, ja. När man kom hit på onsdagen så var man ju liksom, man fattar inte riktigt. Då var man lite lost i huvudet, mycket intryck. Men sen efter dagarna gick så, vi var som bäst idag tror jag faktiskt. Ja, vi blev bättre och bättre. Och nu, Henrik gick av scen, han bara, vänta, vad hände? Ja, nej, det kändes skitkul. Ja. Ja. Om jag säger Björn Ranelid, vad säger ni då? Nice. Grattis! Sommardänga, säger jag. Nu ska ni ladda om för Andra chansen. Hur gör ni för att förbereda er? Motivera oss med att vi kom dit överhuvudtaget. Ja. Och mycket mer jobb tror jag också. Vi kommer göra någon ändring kanske. Mm. Ja, slipa lite. Ja. Kan ni bjuda på ett litet segervrål? Ja, det är fan. 1, 2, 3. Jag fick det.